Hej världen, det som har hänt idag är att jag har vaknat, det brukar man ju göra. Och sen har jag kollat om jag kom in på Rytmus, musikgymnasium. Och det gjorde jag, vilket jag blev jätteglad för. Sen har jag bestämt, eller jag och min kusin har bestämt att vi ska gå på bio idag klockan 7. Och vi ska se Super 8. Jag hoppas den är bra. Tyvärr får jag ju inte filma på bion sen. Nu hade jag tänkt faktiskt, åh, man ser min rumpa där. I alla fall. Idag hade jag, eller nu, just nu hade jag tänkt att spela lite Dragon Ball. Dragon Ball Budokai Tenkaichi, eller vad det heter, på PlayStation 2. Och jag har blivit helt jävla Dragon Ball tokig nu efter jag har kollat på Dragon Ball GT. Fast jag har bara kollat genom halva serien än så länge. Den är fan asbra tycker jag. Många tycker faktiskt att den är dålig. Men jag tycker den är bra i alla fall. Nu hade jag kanske tänkt att filma lite från, oj vad just det blev, när jag spelar. Ja, here we go antar jag. Kör vi. Frieza-saga. Kanske det är roligare. Man får vara Super Saiyan där också. Ja. Antar jag. Eftersom att han blir ju det i boken. Nu kör vi. Nu ska man bara överleva på den här tills tiden tar slut. Det brukar vara ganska jobbigt på vissa grejer. För att de ger ju typ allting. Man måste akta sig och så. Man kan ju slå tillbaka också, men det är jobbigt. Det är svårt att vinna alltså. Who are you? Leave him alone, you bully! Jag är alltså Gohan om ni missade det. Och den här striden var ganska enkel faktiskt, tycker jag. Men det känns så väl. Bra! Ja, men jag klarade mig i alla fall. Jag skulle bara hålla ut. Så att... Ja, jag börjar med en nice attack. Ja. Jag hatar den där attacken alltså. Yeah.
vågar inte komma hit. Tack, det är så. Bästa jag kan göra är typ Masenko längst ner där. Ni kanske inte ser det för suddigt kanske. Dålig fokus på den där kameran. Ah, ja. Försöka värma mig. Ah, vad är målsökarna den där jävla? Då var det dags att gå på bio med min kusin. Vi får se hur mycket jag filmar. Jag kan ju inte filma där inne eftersom att, ja, det får man ju bara inte. Sen ska min kusin sova över här också. Det kanske jag sa förut, eller? I alla fall. Han ska sova över här och, ja, det blir kul. En till tips. Hej moderbro. Var Super 8 en bra film, tycker du? Fan, den här är lite rolig faktiskt. Men va? Lite läskig också. Lite läskig, ja. Den var rätt bra tycker jag. Krall. Nu ska vi se Jackass 3. D. Euro! Fan! Jag filmar det på riktigt. Ja. Jag vill se om du raderar det här klippet. Radera. Jag filmar